är den viktigaste frågan att ta med sig nu inför höstens val, så är det vården. Över 60% säger det. Och det är inte bara i år, utan det här har varit en följetong. År från år så är det denna fråga man faktiskt vill lyfta. Jag som hälsar välkommen heter Betty Malmberg och jag är riksdagsledamot. Men jag är också ordförande i någonting som heter RIFO, riksdagsledamöter och forskare i samverkan. Och det här är ett sällskap som finns i riksdagen just för den här typen av kunskapsutbyte där vi faktiskt får ta del av de senaste rönen och också uppgifter och fakta som vi behöver för vårt beslutsfattande. Och det är alltid lika spännande att få göra den här typen av seminarier ihop med Forska Sverige. För att där finns så mycket information som vi verkligen behöver att lyssna in. Och det här har också blivit ett återkommande arrangemang där vi faktiskt hittar den här gemenskapen och också försöker från olika håll och kanter då driva på utvecklingen när det gäller att få till en bra och god vård för svenskar. Idag ska vi i själva temat just det här precisionshälsa, vägen framåt. Men vi kommer att ta allt det här i två olika block. I två olika paneler. Blocklet väldigt högtravande. Det här ska ju gå fort också. Så det kommer vara i två avsnitt kan vi säga. Och då handlar det ju om att vi kommer dels att få ta del av den här granskningsrapporten som presenteras idag. När vi politiker diskuterar så handlar det om att vi vill se hög och kvalitativ vård. Det är ju liksom målet för oss alla. Men det kräver också hög kvalitet i forskning och i innovation. Vi är oftast eniga om det här också så här långt i riksdagen. Men samtidigt för oss är det ju svårt att överblicka vad är det egentligen som händer. Vilka olika frågeställningar måste vi jobba mer med för att faktiskt åstadkomma alla de här fina målen? Och då är det fantastiskt att få den här typen av granskningsrapport en gång per år. Där man tittar lite på hur ligger vi till statusmässigt. Gör vi det vi har utlovat och de utfästelser som vi har gett? Eller är det så att vi behöver sätta lite mer acceleration i vårt arbete? Det är också så att det inte handlar bara om att följa upp och utvärdera. För något som för oss är väldigt svårt också, det är att överblicka. Vad är det egentligen som väntar runt hörnet? Vad är det som är på framväxt i nästa steg? Och man kan ju bli, i alla fall jag blev ju smått förvånad när man börjar prata om att det här med matematiska modeller, att det skulle vara framtiden också i vården. Vem kunde väl ana att vi snart ska kunna behandla datorkopier på oss själva? För att slippa vara en guinea pig, ett försöksdjur, utan att man faktiskt kan göra de testerna på andra vägar. Det är häpnadsväckande. Och jag vet att en av de forskare som har drivit på i de här frågorna, men som jag hade mest kontakt med när det kom till försöksdjur, att man skulle slippa göra prov på försök, på djurförsök. Han är universitetslektor vid Linköpings universitet, heter Gunnar Cedersson. Han började med den här typen av forskning för 20 år sedan. Och då låg han i skärningspunkten mellan matematik och biologi. Och det man refererade till den typen av forskning då, det var kaosteori. Och det låter ju inte riktigt som det vi idag försöker att kunna känna att vi faktiskt kontrollerar och ser hur vi kan nyttja denna kaosordning till någonting helt annat och någonting som faktiskt kan vara vägen framåt. Och det är något som ska diskuteras sen i den andra panelen. Stort tack Betty, härlig inledning och härligt att se så många här. Verkligen, det här är ju, som vi är inne på, väldigt relevanta ämnen, dock inte alltid så lätt genomträngliga.
Och jag ska bara först nämna för er som inte känner till det att Stiftelsen Forska Sverige då grundades 2010 och är en non-profit. Alltså icke vinstdrivande, politiskt oberoende. Vårt uppdrag är att verka för att medicinsk forskning för hälsa ska bli en högre nationell prioritet. Och vi menar det att Sverige har väldigt goda förutsättningar att vara ett av världens ledande länder inom det här området. Samtidigt så är vi väl medvetna om den konkurrens som råder idag. Så vi måste försvara den här positionen. Och det är inte bara, som en del kanske tänker, näringslivsaspekten, utan det är just för att behålla kompetensen och det i sin tur påverkar naturligtvis kvaliteten på vården. Så fortsatta stora investeringar i utbildning och forskning är helt nödvändigt. Men just idag här ska vi mer fokusera på strukturella förändringar som också behövs, inte minst givet av förändringar och den frammarsch som sker inom forskningen och vad det innebär med att hänga med med lagar, regler, infrastrukturer och så vidare. Forska Sverige har en medlemsförening. Den heter Agenda för hälsa och välstånd och har idag 35 organisationer med. Det är från näringsliv, vård, akademi, det är från patient- och andra intresseorganisationer, professionsförbund. Och vi jobbar tillsammans långsiktigt för att just analysera läget och komma med förslag på åtgärder som ska förstärka förutsättningarna, förbättra förutsättningarna för både forskning, utveckling och vård i Sverige. Och det vi gjorde initialt var ju att konstatera att det här är ju ämnen som spänner över flera områden, ett stort antal policyområden, och vi försökte förenkla genom att sätta upp 4 målområden som är tätt länkade. Det första är excellent forskning och utbildning. Det andra är kvalitetsdriven vård med patienten i fokus. Tredje är en nationell struktur för forskning och kvalitetsutveckling som underlättar insamling, användning och delning av data för att förbättra hälsa. Och ett internationellt konkurrenskraftigt näringslivsklimat är den fjärde punkten, och alla de tillsammans behövs för att just uppnå ökad hälsa och välstånd. Och redan 2015 så överlämnade vi 14 åtgärdsförslag till dåvarande regering och även handlingsplaner för de här åtgärdsförslagen. Och sen dess har vi tillsammans jobbat med att uppdatera och komplettera de här förslagen. Och varje år, precis som Betty beskrev här, så granskar vi regeringens arbete och har fokus på de här förslagen. Och vi är också väldigt glada att vi har förmånen att kunna diskutera resultatet av granskningen här med alla politiska företrädare för de olika partierna. Just den ni håller i handen idag är en granskning som täcker 1 januari 2021 till 15 maj i år. Och jag kan säga att vi hade tänkt att köra till 1 januari i år, men sen så hände det en massa saker på en gång. Vi kände att vi kan inte ha med dem. Så vi har sträckt året lite längre för att det var ett antal viktiga beslut som kom. Trafikljussystemet har vi använt. Grönt när det vi har beskrivit i vårt förslag kan anses uppfyllt. Gult när det är på gång, det finns ett antal initiativ men det är inte klart. Och det är många gånger förståeligt för det kan handla om lagförändringar och annat som faktiskt tar väldigt lång tid i långa processer. Och rött när vi ser att här har man inte ens tagit tag i frågan och då vill vi flagga för det. Och i dagsläget så har vi ett grönt ljus för 2, gult för 9 och rött ljus för 3. Och det är ju naturligtvis ingen absolut vetenskap. Det här är ett underlag för diskussion som vi ska ha idag. Och givet tiden så kommer jag inte gå igenom allihopa. Jag kommer att lyfta några frågor inom varje målområde. Sen ska vi få höra reflektioner från 3 olika riksdagsledamöter om det här. Och de har ju fått rapporten i förväg så de kan lyfta andra frågor än vad jag har valt att plocka upp. Självklart. Och innan jag går vidare så vill jag bara återpoängtera vikten av att hålla ihop de här målområdena. Och det är så viktigt att jobba på det sättet. Och värdet av det Life Science-kontor, samordnare och strategi som vi har idag i Sverige vill jag bara poängtera extra mycket. Det här behöver vi se till att det får fortsatt mandat och resurser att kunna arbeta så tvärsektoriellt och tvärfrågemässigt.
Då sätter vi igång. Det första området, excellent forskning och utbildning. Det som jag nämnde tidigare är att vi faktiskt har blivit omkörda av ett jämförbara länder som Danmark och Holland vad det gäller kvaliteten. Vi går framåt, men de går framåt fortare och mer. Det här är en risk. Vi tappar kunskapsbas och kompetens jämförelsemässigt, och det kommer i sin tur att drabba både näringsliv och vård. Och regeringen gjorde en satsning på en permanent ökning av forskningsanslagen i vårändringsbudgeten 2021, och det är naturligtvis ett steg i rätt riktning. Dessvärre såg vi då att medicinsk forskning fick en mindre andel än övriga områden just till forskning och utbildning på forskarnivå. Och det trots att man muntligt hade poängterat värdet av medicinsk forskning, så lyftet återspeglades inte i prioriteringen vid tilldelning av nya medel till just det här området. En annan fråga handlar om forskningsinfrastruktur, och för att kunna rusta i framtiden så krävs det ökad nationell samordning och långsiktiga resurser för forskningsinfrastruktur. Och här har kommit en hel del medel. En fråga vi vill lyfta är att det finns en hel del viktiga infrastrukturer för forskning som fungerar nationellt, men som fortfarande är i form av projekt. Och det kan inte vara så, utan det är ett exempel i GMS, och de behöver få en mer stabil organisationsform och även finansiering, självklart. En annan fråga som är aktuell är den nya utredningslagen och hur den drabbar forskningen i Sverige. Och Migrationsverket har gjort en förändring. De meddelade i år i april att studerande nu på forskarnivå kan få upp till 4 års uppehållstillstånd istället för endast 2. Och det var väldigt bra. Och det minskar också risken för kompetensflykt redan under forskarutbildningen. Problematiken kvarstår dock för de som vill etablera sig som forskare i Sverige och söka permanent uppehållstillstånd. Där behöver man komma in med en ny lagrådsremiss, skyndsamt skulle vi säga, med förslag om undantag för försörjningskravet för forskare i den nya migrationslagen. För vi håller på att förlora viktig spetskompetens i det här området. Vi går över till pusselbit 2, kvalitetsdriven vård med patienten i fokus. Klinisk forskning, det är en förutsättning för att kunna minska patienternas lidande och förbättra vårdens kvalitet. Och vi står nu inför det faktum att antalet seniora forskande läkare inom hälso- och sjukvården minskar. Och det är ett rejält hot mot både utveckling och patientsäkerhet. Och tillsättandet av en ny huvudsekreterare för klinisk forskning hos VR är ett mycket bra initiativ. Vi skulle gärna se att det kompletteras med ökade satsningar både på nationell och regional nivå för att ge klinisk forskning den förstärkning som behövs för att skapa både utrymme i vården men också attraktiva karriärvägar och säkra tillväxt av seniora kliniska forskare. Och det har kommit en satsning på klinisk forskning i primärvården, och det är väldigt bra, men det vi menar är att det behövs i hela vården. Vi har tyvärr fått sätta rött ljus på förslaget om att utveckla och harmonisera vårdens ersättningssystem. Den har vi pushat på länge, vi tycker att det är problematiskt att det ser olika ut i landet, men där har vi inte ännu hittat några åtgärder. Och en punkt som jag gärna vill lyfta, det är att kunna dra nytta av patienters kunskap och engagemang i högre grad än vad man gör nu. Och där har vi inte heller sett så tydliga konkreta åtgärder för att komma vidare med den frågan. Tredje området, nationell struktur för forskning och kvalitetsutveckling. Så tillgången till hälsodata är ju en grundläggande och avgörande förutsättning för att komma framåt med att mer effektivt förebygga, diagnostisera och behandla. Och här halkar Sverige efter länder som Danmark, Finland och Island i utveckling av nationell infrastruktur för hälsodata. Det har konstaterats av olika myndigheter också att vi saknar statlig styrning för primäranvändning för vård och behandling. Och vi saknar uppdaterad lagstiftning för sekundäranvändning av hälsodata, alltså för statistik, administration, forskning och innovation.
Här har det hänt en del under år 2021, och i början av det här året så har regeringen tillsatt och avslutat ett antal uppdrag och utredningar gällande hälsodata. Vetenskapsrådet har infört ett nationellt stöd för bättre nyttjande av hälsodata för forskning och innovation. Och flertalet utredningar om sammanhållen journalföring har genomförts. Två viktiga poäng som jag vill få med här är att regeringen har föreslagit en ny lag för sammanhållen vård- och omsorgsdokumentation och ny lagstiftning för biobankslagen. Och det är nu viktigt att de här två förslagen går igenom i riksdagen, inte minst för att öka patientsäkerheten. Regeringen har nyligen också tagit ett efterlängtat beslut om en ny utredning för analys av sekundäranvändning för hälsodata, och där hoppas vi att det kommer gå och vara en så smidig process som möjligt som leder till en uppdaterad lagstiftning så att vi kan börja använda sekundärdata i Sverige också. Vi menar att det här är bra initiativ, men att man också nu måste fokusera på att arbetet hålls ihop. Att vi resurssätter det här med infrastruktur på nationell nivå för hälsodata. Och vad det gäller vårt förslag, Agendas förslag om att utöka satsning på nationella databanker och kvalitetsregister, så ser vi tyvärr en försämring vad det gäller finansieringen. Det här är mycket beklagligt och allvarligt, och där har vi då satt rött ljus på den punkten. Fjärde området handlar om konkurrenskraftigt näringslivsklimat. Och det här, life science-industrin är stor. Området medicinska och farmaceutiska produkter är den näst största exportgruppen i Sverige idag, ett värde av 100 miljarder kronor. Det här är något som man absolut vill se till att det är kvar i Sverige och helst öka, och det vill andra länder också se för deras länder. Så här konkurrerar vi hårt. Och förutsättningarna för att de ska, och vi har flera representanter här med oss idag, och det är bra. Men förutsättningar för att den här typen av industri ska trivas i ett land är ju att det finns väldigt bra spetsforskning, att det finns goda förutsättningar att samarbeta med vården vad det gäller studier, och att man kan jobba med hälsodata på ett bra sätt. Och där har jag redan nämnt om behoven. Jag vill också ta upp att regeringen har jobbat, de har tagit ett antal viktiga steg just för att stärka ramverket för näringslivsklimatet på övergripande sätt. Till exempel sänkta arbetsgivaravgifter för personer som arbetar med forskning och utveckling. Och de delarna spelar också roll och är viktiga. Inom life science är ju möjligheten att bedriva prövningar central för företagen. De senaste 15 åren har antalet företagsinitierade kliniska läkemedelsprövningar i svensk vård minskat, och vi välkomnar därför regeringens nytillsatta utredning för att skapa bättre förutsättningar för kliniska prövningar. Och det har också kommit nya EU-förordningar för kliniska prövningar, vilket har ökat kostnaderna att bedriva de här prövningarna. De kostnaderna hamnade initialt på prövarna, alltså på företagen och även på akademin. Det här har nu justerats så att regeringen kompenserar så att det inte ska bli så tufft för dem att kunna genomföra de här prövningarna. Så det var en bra justering som de gjorde. Vi har pushat för satsningar på specialiserade forsknings- och behandlingscenter, och det kom en satsning på det, men det var ett format som var för litet för att det skulle göra någon riktig skillnad. Och här tittar vi fortfarande efter att det skulle kunna bli nya satsningar, för att det här fokuserade samarbetet över sektorerna är oerhört viktigt och väldigt attraktivt, inte minst för industrin att vara del av. Det är några nedslag i analysen. Ni har materialet i händerna, hoppas jag att ni har tagit rapporten, och det finns även på nätet att tillgå. Men jag är väldigt nyfiken på att höra vad våra riksdagsledamöter säger om det som har gjorts och det de anser skulle kunna göras framgent. Så jag skulle vilja hälsa Marie-Louise Hennel Sandström för Moderaterna att komma fram, Sofia Aulo för Socialdemokraterna och Fredrik Kristiansson för Centern. Välkomna fram, skriv ner. Och här har vi lite blandad kompott, ska jag säga, med näringslivspolitiker, utbildningspolitiker och sociala sjukvårdsfrågor. Så det är en bra mix som ni utgör, tycker jag. Och det kan ju hända att ni väljer att rikta in på just de frågorna som hör till ett område, men det står också helt fritt att köra rakt över hela linjen. Vem är sugen på att börja?
Jag tror vi kör det, Fredrik. Varsågod. Men kul att vara här och få diskutera. Jag tycker det här dokumentet är väldigt bra och har varit väldigt tacksam som riksdagsledamot och inte minst utbildningsutskottet, men andra kollegor vet jag uppskattar det också, där vi får dels konkreta förslag men också en uppföljning på hur arbetet går. Jag tycker det finns flera delar att lyfta som jag skulle vilja lyfta fram. Dels vi var ju med på andra forskningspolitisk proposition som har pekat ut inriktning kring några delar. Det handlar bland annat om primärvården och kliniska studier kring det. Det handlar om excellenscentra som jag tror är viktiga delar, men det, jag tycker rapporten också visar på också behovet av konkretion och se vad det leder framåt också till och att det är ett viktigt medskick. För vår del och mitt partis del så har ju också frågan om företagets villkor varit en nyckel. Ska vi få ett fungerande system för medicinsk forskning i Sverige så behöver vi ha bra villkor för företagen. Vi behöver ha starka forskningsmiljöer och vi behöver få andra delar i samhället också på plats. Så där är ju glädjande att det lyser grönt, men jag tror också att det även framåt behövs ytterligare åtgärder för att företagen ska vilja investera i Sverige. En del är ju att ha attraktiva forskningsmiljöer. En tredje del som också lyfts nu som är ständigt aktuellt i den politiska debatten och varit ganska mycket under våren, det är ju frågan om möjligheter för doktorander att kunna stanna efter sin utbildning. Och där tycker jag att jag har ett ansvar att göra fler insatser från politiskt håll för att faktiskt säkerställa att vi behåller den spetskompetens som finns. Med det sagt så behöver vi göra ytterligare åtgärder också för att fler faktiskt ska vilja doktorera och ta en forskarutbildning. Vi har en stor andel idag som är utländska doktorander i Sverige, vilket jag tror är bra för utbildningssystemet att få nya influenser och locka de allra skickligaste. Men vi behöver också genom till exempel då karriärvägar underlätta för fler att faktiskt vilja forska och utbilda sig inom de medicinska områdena och därmed säkra kompetensförsörjningen, som också är en nyckel för att företag ska vilja etablera sig i Sverige och utveckla nya produkter och tjänster här för att vi ska få bättre hälsa. Tack, jättefint. Ska vi gå vidare med Marie-Louise näst i tur där? Ja, tack så mycket. Jag kan instämma en del som min kollega sagt tidigare, även om vi inte är i samma parti, men att vi tycker det är väldigt bra med den här. Vi får alltid lite knuffar från Forska Sverige vad det är som inte har blivit bra, men också vad som har blivit bra. Så vi tycker det är mycket bra att vi får alltid en påminnelse här vad det är som vi kan förbättra. Och vi vet att det är mycket vi kan förbättra, men också att det görs mycket som är mycket välfungerande. Vi har lite alarmerande signaler att det minskar antal forskare, och det gäller inte både nationella och internationella forskare. Att man inte alltid ser möjligheterna och vad man har för framtidsplaner när man startar att forska. Så det tycker jag är väldigt viktigt att vi som Fredrik nämnde här, att man gör en bättre forskningsinfrastrukturen också. Att man får med sig företag och visar att det finns möjligheter med forskning och vad det kan vara för framtiden. Och där säger just det här med att skapa karriärtjänster inom klinisk forskning är otroligt viktigt. Vi vet ju alla med medicinsk forskning att det saknar mycket av den här kliniska forskningen. Vi behöver utveckla det mycket mer. Och det måste också göras möjlighet att man kan kombinera kanske klinisk tjänstgöring med en klinisk forskning, så att det finns en rimlig arbetsbelastning, men också att det ges möjligheter från arbetsplatsen. Och det kan gälla både inom företag men också inom sjukvården. Och mycket positivt att vi kan få mer både inom primärvården och inom slutenvården. Jag har inte sett så mycket tidigare inom primärvården, men där ökar intresset väldigt mycket. Man har också väldigt stort patientunderlag där som man kan följa över tid, vilket är mycket positivt. Då. Så när vi kommer in på hälsodata som också står med som en viktig punkt, så är det ju så att det har varit en del problematiskt kring detta. Vi har varit mycket för att försöka hitta lösningar både inom lagligt sätt att kunna få det både etiskt men också få det säkert när man använder de här hälsodata. Och när man använder det så ska det också vara användarvänligt både för personal inom journalen, och det är viktigt med den sammanhållna journalföring, men också för forskarna men också för patienter att kunna använda sig mer av detta. Vi vet ju att patienter idag är mycket mer pålästa och mycket mer engagerade. Man kan också få mycket bättre både läkarbesök och forskningsbesök när man har en påläst patient. Man kan göra mycket arbete innan man träffas. Så väldigt mycket viktigt att vi satsar mer på detta. Och det är en hel del lagteknik som vi driver, som vi har fått fram att det kommer att genomföras, men fortfarande tycker jag det går lite för långsamt. Så det är vår uppgift som oppositionspolitiker att driva på, så att de här alla som tillkännagivande vi har fått, att man också ser till att det genomförs. Det kommer en del lagändringar att göras, men faktiskt ser vi då nästa år när man kommer under detta. För det här med hälsodata, men att det också genomförs så att man kan använda det på ett bra sätt. Så att det är de första punkterna jag tänkte här. Men också att vi fortsätter att
hela tiden vet att Sverige ska ligga främst när det gäller forskning, och då måste vi också ge ekonomiska möjligheter men också praktiska infrastrukturmöjligheter. Så jag hoppas att vi fortsätter att vara ledande världsklass inom många områden inom vården, både en precisionsmedicin men också precisionshälsa som kommer senare. Tack så mycket. Sofia, varsågod. Ja, men tack. Och jag tycker att en sån här dag, att vi samlas så många från så många olika liksom, håll, och att vi dessutom får den här typen av rapport är ju jättebra och väldigt spännande. Så jag har verkligen tyckt att den här läsningen har varit väldigt givande. Vi som har fått den är lite i förväg. Och kanske bra, jag gillar någonstans de här trafiklyssystemet någonstans. Det sammanfattar ju väldigt bra, vart är vi på väg någonstans, hur går det, vart går det inte bra. Den avstämningen är också viktig att ta till sig. Så med det så tänker jag väl att kanske det här fokuset på område 3 som vi är inne på här, och flera har tydligt på när det kommer till den sammanhållna dokumentationen inom vård och omsorgen, vilket är väldigt aktuellt. Socialutskottet ska debattera det här i nästa vecka och riksdagen beslutar om, och det är ett första steg. Det svarar inte för allt, men det har en stor betydelse för vad vi kommer att gå in i med den förändringen som det här innebär. Men mer behövs, det håller jag också med om. Sen så är det uppdrag som också har getts till myndigheter, och inte minst till myndigheten för vård- och omsorgsanalys för att ta fram just, titta på just andra länder, hur man har hanterat hälsodata, vilken infrastruktur har man byggt upp, vilka statliga satsningar finns, för att vi behöver också lära av de som har kommit längre och göra det tillsammans för att välja en väg som kommer att fungera och få de resultat som ni kräver, som behövs och som ni kräver. Men sen finns det också mycket saker jag tänker på när jag läser den här rapporten. Det finns både kulturella, det finns etiska frågor i det här som vi också behöver hjälpas åt att problematisera runt, och hur vi kan ta oss igenom dem på att fortfarande hålla liksom en förändringstakt hög, men inte missa de här problemformuleringarna och bemöta dem på ett bra sätt. Så det finns också med i mitt bakhuvud när jag läser och ser på det här. Tack. Och jag tror att just vad det gäller hälsodata så är det, förutom vi på Forskarsverige då, och vi är gärna så många i rummet som känner en otålighet och kanske inte riktigt förstår varför det har tagit så lång tid. Men om man lämnar det där här så, och det är som du säger, den här vård och omsorg, det är ju på en enskild patientnivå, och det inkluderar inte möjligheten att driva forskning och innovation och det som många andra länder redan har löst. Så där finns det ju en jättestor oro faktiskt, att vi kommer tappa forskarna som vill jobba på det här, att de åker någon annanstans, företagen sticker någon annanstans, för att det här är det man vill jobba med, man vill använda det. Så frågan till er är, hur mycket sense of urgency känner man politiskt för det här? Fordet är fritt. Tack så mycket. Men det här är otroligt viktigt, som du säger. Det här, vi tappar ju i Sverige, vi vet att läkemedelsföretag väljer andra länder för att det underlättas där. Man använder till exempel hälsodata och inom forskningsverket. Vi vet också att vi är otroligt duktiga i Sverige. Otroligt duktig personal som dokumenterar, även om det måste göras ännu bättre, lättare att kunna dokumentera. Att det är mycket, och det måste användas mycket, mycket mer, så man inte gör odrarbete, utan det finns mycket vi ska använda. Så att det här är en viktig fråga för oss, givetvis en viktig fråga för hela Sverige, men för oss som politiker ska ni kunna ställa krav på att vi underlättar så att detta kan genomföras, så att det är högt. Nej, men jag håller med att det är en högt, sen så finns det ett annat svårigheter när det handlar om frågorna. Jag själv har ju ställt frågor till ansvariga statsråd med anledning av hälsodatafrågor. Jag vet att flera andra också har gjort det. Det finns goda skäl att göra mer saker, och inte kanske minst gemensamt för att faktiskt flytta positionerna framåt. Sverige har ju en fantastisk historia. Men vi har mycket data, vi har mycket annat som faktiskt kan komma till användning genom att skapa ett regelverk som också fungerar och är modernt. Men också samtidigt såklart behöver vi lära av andra länder som uppenbarligen har kommit längre i Sverige.
så att vi ser till att vi har de förutsättningar i Sverige så att företag väljer att göra sina investeringar här eller att vi kan vara tillräckligt konkurrenskraftiga för att nya innovativa bolag och idéer och läkemedel också kan komma fram här. Ja, jag tycker att det är ju, att inte göra är ju också ett beslut. Klassiskt så det är ju hela tiden man säger, vad händer om vi inte tar en förändring just nu? Vad händer om vi väntar ett år och så vidare? Så det är ju den analysen man behöver ha med. Jag ser typ på kongresstiden. Nej, men jag tänker att här finns det liksom inte de stora politiska skiljelinjerna emellan oss. Men när det kommer så har vi ju sagt att det har vi en regering som har tagit initiativ till att vi ska bli en life science-nation. Årlig konferens, strategi, prioriteringar. Där både näringslivet, den offentliga sektorn men också akademin ska in. För att kraftsamla runt det här för att vi ska ta det här vidare. Så att det finns prioriteringar som vi anser att det här är viktigt. Ja, men precis. Och jag tror att det är det vi upplever också. Att i mångt och mycket så är det just lite en politisk skiljaktighet. Men att det ibland också kan göra att det blir prioriterat för något enskilt parti. Att det drivs inte stenhårt därför att alla är ganska överens. Forskningsfrågorna brukar hamna på den planen. Det gör dem inte mindre akuta i vissa lägen när det bränner till och man märker att just det här steget behöver vi ta för att vara med. Vi vill vara med gänget som är först och om vi inte är det så förlorar vi väldigt mycket. Så att det kanske är ett medskick ändå att det är jättebra att vi inte har olika meningar med den här prioriteringsordningen. Jag tror att det är där man kanske behöver fundera lite då. Hur viktigt är det här? Och ja, Fredrik. Ja, men jag tycker det är en klok reflektion och jag vill fylla på med reflektionen. Jag tycker vi från politiskt håll tenderar vara ganska duktiga på att ta fram strategier. Vi har livsmedelsstrategier, vi har life science-strategier, det finns på en rad områden. Och det är ju oftast det första viktiga steget för att hitta de av gemensam samsyn. Här är någonstans vi ska. Men sen behöver vi liksom fylla det med innehåll och vara väldigt tydliga med att driva det mot att faktiskt uppnå de målen. Och det ser jag att vi på ett antal områden i svensk politik inte riktigt att det lyckas uppnå. Utan att när strategin är klar så hamnar det lite längre ner på prioriteringsordning. För det är andra frågor som är i högpagandan. Och då är det viktigt att dels vi politiker försöker se till att nu har vi antagit detta och ska genomföra. Men också att andra påminner oss. Det brukar också behövas från och till i de politiska sammanhangen. Att göra de åtgärder som är nödvändiga för att uppnå de strategier som vi också antagit. Då måste jag bara, innan det är ju ett snabbt tempo här idag, vilket är olyckligt för här skulle vi kunna prata om länge. Men jag vill ge chansen att säga lite, alltså, era egna ambitioner, eller er representerar partiets ambitioner då, inför nästa val. Om man tänker inom det här området som är, menar, det stora området, det är forskning, det är hälsovården, det är vård och näringsliv. Men ett par saker som ni känner, om vi får makten, Då kör vi på det här. Jag börjar med dig Sofia, om ni är kvar. Vad gör du, vad ska du köpa för då? Ja, men kvar kommer vi nog vara. Ja, vid makten. Men vid makten, det får vi definitivt se. Men jag tänker att nästa mandatperiod ser vi fram för oss i alla fall om vi får vara med. Och siktar vid makten att folkhälsofrågorna och det förebyggande arbetet i en bredare bemärkelse behöver lyftas högre upp på dagordningen. Jag menar, det såg vi innan pandemin, men pandemin satte verkligen avtrycket på att folkhälsan inte kanske har varit prioriterad som den borde vara. Och det kan vi och det vill vi. Så att den ska liksom, och jag tycker att vi ser en flyttning på att vi börjar prioritera och värdera det förebyggande arbetet. Så förebyggande högt upp på listan där? Ja. Ja, tack. Marie-Lise. Ja, när vi får makten, vilket vi tänker att vi får efter valet, så kommer vi börja med att återinföra att vi har en högskole- och forskningsminister. Som vi hade tidigare, som ni vet, bara inte utbildningsminister, bara om man får säga så. Men jag tycker det är viktigt att prioritera, det här är ett viktigt område och då ska vi också ha en minister som har den titulaturen och som ägnar sig viktigt åt de frågorna. Och då hoppas jag förstås att det kommer att vara en möjlig sådan minister. Så att, och då tror jag att vi kommer att satsa mer, vi vet att resurser behövs också på forskning. Vi kan inte bara säga att vi ska utöka forskningen, vi måste också medfölja resurser och ges möjligheter till den här forskningen. Och då är det oerhört spännande både med precisionsmedicin som diskuteras mycket men också den här med precisionshälsa. Att det utvecklas hela tiden, vården utvecklas
och det blir mer förebyggande, precis som kollegan sa, så är det mycket folkhälsa. Och vi vet att Moderaterna har en motion som just handlar om förebyggande, första förebyggande motionen som får in egentligen allt inom folkhälsa, men också inom rörelse, inom där vi får in idrott och får in kultur och så vidare, så att det är ett mycket större perspektiv. Så att vi, när vi får makten så kommer vi jobba ännu mer med den frågan. Det låter bra, och jag vet många som vill vara mottagare i form av en forskningsminister att prata med, så ja, fint, tack. Fredrik? Ja, då när vi bestämmer vilka som får makten. Nej, men skämt åsido, jag tror det finns ett antal delar och reformer som är nödvändiga framåt. Om jag börjar lite i prioritering, jag tyckte frågan om doktorander är en fråga som borde gå att lösa. Det finns så pass många som påverkas av detta och det försämrar det svenska ryktet. Jag tycker vi borde se till att göra mer, och det hoppas jag också andra partier också landar i att behöver underrätta för det. Det andra är att i takt med att svensk ekonomi växer så behöver vi också öka resurserna på forskning och utveckling. Det finns ett antal områden vi behöver göra på. Infrastrukturen spelar en viktig roll för att skapa just attraktiva forskningsmiljöer som människor kan verka inom, men också som finns till där företag kan söka sig till Sverige utifrån just den starka kompetens som vi ska besitta. Så det är ju en viktig del kopplat till den forskningspolitiska propositionen nästa mandatperiod. Och bra villkor såklart för företag och verksamheter att vara i Sverige. Tack! Ska vi ge dem en fin liten applåd som avgående? Det är ju så att för första gången så var vi ombedda att göra två block på den här, så vi går snabbt över till tack så mycket, till precisionshälsablocket med fokus på just förebyggande. Och vi har med oss Anna Martling från Karolinska institutet och Universitetssjukhuset som ska hålla oss vid handen här och förklara vad det här handlar om. Varsågod då. Tack så mycket. Tack så mycket också för möjligheten att ge introduktion till dagens tema och ämne för seminariet vidare. Vi har ju under senare år pratat mycket om precisionsmedicin, och det arbetet har ju intensifierats de senaste åren skulle jag säga. Precisionsmedicin inbegriper ju såväl en diagnostik, precisionsdiagnostik, som syftar till att möjliggöra en mer precis diagnos som sedan ligger då till grund för precisionsbehandlingen, som syftar till i sin tur då en mer effektiv behandling, men också en behandling som kanske minimerar sidoeffekterna. Det här inbegriper ju precisionsmedicinsbegreppet såväl då diagnostik som behandling. Precisionshälsa är ett betydligt vidare begrepp som också inbegriper hälsobefrämjande och preventiva åtgärder. Och vi benämner det precisionsprevention. Och det här syftar ju, hela precisionshälsobegreppet syftar ju mer till att förflytta många individer till ett bättre hälsoläge snarare än att några få individer får en bättre hälsa. Det här kommer ju också innebära att folkhälsan kan förbättras och att vi då får positiva effekter såväl på samhällsekonomin, men också att vi kan mer effektivt utnyttja vårdens resurser. Forska Sverige har tillsammans med Svenska Läkaresällskapet och Karolinska institutet arbetat med en framtagning av en definition av precisionshälsa som också trycker på just det som vi hörde här tidigare, vikten av att vi kan hantera stora mängder komplexa data. Den här publicerades i Läkartidningen under våren. Och lyder som följande: precisionshälsa syftar till en ökad och mer jämlik hälsa genom att använda data om individens biologi, livsstil och miljö för att förebygga, diagnostisera och behandla med precision. Och när vi pratar precisionshälsa så är det också viktigt att reda ut det här med begreppen med vilka typer av olika typer av prevention det finns. När vi pratar om primärprevention så riktar det sig mot åtgärder till den friska individen, kanske på populationsnivå eller som en samhällsinsats, men också riktade precisa åtgärder till exempel till riskgrupper. Ålder, kön, födelseland, migrationshistoria och riskstratifiering avseende ärftlighet, levnadsvanor, kanske förmågan att ta till sig hälsobefrämjande åtgärder, socioekonomi etc. etc. Och det syftar ju då till att stödja och hjälpa individer att nå och bibehålla bästa möjliga fysiska,
mentala, sociala och andliga hälsa. Här ligger ju väldigt mycket på individen, men också på kanske kommuner och på primärvård framförallt med denna typ av insatser. Sekundär prevention, ja det är det som i dagligt tal kallas screening. Eller kanske för att hitta sjukdomar i tidigt botbart stadium. Det är det typiska, och det syftar ju till att kunna bota fler och ibland till och med också titta förstadier så att inte en sjukdom utvecklas. Tertiär hör man ibland också om, och det är det vi har inom vården när vi behandlar men också att vi förebygger till exempel komplikationer och förbättrar patienternas livskvalitet under behandling. Om vi tittar på vad är det för faktorer vi kan påverka för att förhindra tidig död, så ser ni att där vi lägger mest resurser, längst till höger i bilden, det är ungefär 10% av de faktorer som skulle kunna förhindra och förlänga livet på en individ. Men att, som ni ser, det finns betydligt större möjligheter att verkligen påverka vår hälsa och vår livslängd genom att lägga insatser mycket tidigare. Och där kanske till en mindre peng än de resurser vi lägger inom hälso- och sjukvården. Så att bara genom att påverka livsstils- och livsfaktorer och miljö- och sociala faktorer kan det gå väldigt långt med kraftfulla insatser för att förhindra tidig död. Det är också så att om vi ser att vi lägger våra resurser till höger så är det också mycket där vi lägger också uppmärksamhet. Men jag är helt övertygad om att om vi kraftsamlar kring det här att vi också kommer se att vi faktiskt belönar insatser gjorda inom det här området i en framtid. Vad kan vi då påverka? Ja, faktum är att väldigt många av våra kroniska folksjukdomar är möjliga att förebygga. Bara om vi tittar på hjärt-kärlsjukdom så säger man att ungefär 75% kanske skulle kunna förebygga eller i alla fall fördröjas. Diabetes typ 2 är en annan diagnosgrupp som faktiskt går att förebygga. Fetma är ett annat område där man med kraftfulla insatser och riktade insatser kan minska insjuknande. Cancer, där säger man att under en tredjedel av alla cancerfall skulle kunna förhindras genom att förebyggande åtgärder och riktade insatser mot riskgrupper. Lungsjukdomar är ett annat område, neurodegenerativa sjukdomar, demens, Alzheimer och också psykiatriska sjukdomar. Så ni ser att det är stora sjukdomsgrupper idag som orsakar stort lidande och som också tar väldigt mycket resurser i anspråk som faktiskt med preventiva hälsobefrämjande åtgärder går att förebygga och ibland fördröja. Och det är klart att det är bättre att vi kan förhindra, alltså att vi hindrar att man kommer in i vården och behöver då ändå blir det för sjuk. Men för den sakens skull, för att vi ska satsa på det här, så måste vi ju fortsätta förstås också att kraftsamla och satsa på precisionsmedicin för de som ändå insjuknar. Det här med hälsodata har vi hört här, det är ju oerhört centralt och kanske ännu och lika centralt när vi pratar om precisionshälsa. Men här är det ju också andra data faktiskt, inte bara det vi genererar inom hälso- och sjukvården utan också det vi genererar i datamängder utanför hälso- och sjukvården är här av betydelse. Och det gör ju att komplexiteten är än större skulle jag säga, men också ännu mer angelägen att vi hanterar den här frågan. Och vi välkomnar verkligen de insatser som nu görs, men det är bråttom och vi måste göra det. Och varför är det bråttom? Jo, för det här måste göras på ett ansvarsfullt sätt så att vi inte förlorar ett förtroende gentemot våra medborgare. Så det här är jätteviktigt. Slutligen då, sammanfattningsvis, precisionshälsa, jag ska säga, det är vägen framåt. Och det handlar om att få många individer att förflytta sig till ett bättre hälsoläge snarare än några få. Och vi måste omvandla diagnostik, behandling till preventiva och hälsobefrämjande åtgärder. Och för att kunna göra det, då måste vi ta stöd i data och de digitala och tekniska verktyg vi har till hands. För primärvården kommer inte ens att klara av det här. Vi måste ta stöd i AI och de digitala lösningar som finns. Och även egenrapporterad data. Patienterna eller de friska individerna, de vill det här också. Och det här kommer innebära att folkhälsan kan förbättras och det får positiva effekter såväl på samhällsekonomin också på hur vi effektivt nyttjar vården.
Och för att göra det här så måste vi ha en nationell samverkan och en fortsatt satsning på life science är nödvändig, för ingen kan göra det här ensam, vi måste göra det tillsammans. Det som är spännande tycker jag när vi har börjat adressera nu precisionshälsa, det är att det finns så många fler aktörer och stakeholders som räcker upp handen. Här vill försäkringsbolagen vara med, stadsplanerarna, livsmedelsindustrin. Det vidgar kretsen kring det arbete som vi nu har gjort inom precisionsmedicin. För det finns så många som har ett intresse och ser värden och vinsten med att vi jobbar tillsammans kring det här. Så jag ser väldigt mycket fram emot och ser med entusiasm och förhoppning verkligen om det framtida arbete som vi kan göra tillsammans. Ja, jag tror att jag slutar där. Så ska vi kanske ta en resa ut i Sverige. Absolut. Stort tack, Anna. Tack. Och var krokar man arm bättre än i riksdagen, tänker jag. Jag vill direkt bjuda upp tre riksdagsledamöter som vi har med oss. Lina Nordqvist för Liberalerna, Karin Rågsjö, Vänsterpartiet, Pia Stensland för Kristdemokraterna. Stort tack för att ni är här med oss för att prata om den här utvecklingen. Vi kommer också att ha några experter med i panelen för att det verkligen blir fritt fram, vem först, ni först och barn. Så att vi verkligen får till ett samtal och diskussion. Och då skulle jag vilja be Ann-Marie Wennberg som är professor och sjukhusdirektör för Sahlgrenska universitetssjukhuset att komma fram. Anders Blank som är vd för LIF, de forskade läkemedelsföretagen. Margareta Haag, ordförande för nätverket mot cancer. Och jag skulle också vilja be Anna Martin komma upp och sätta sig, just in case det skulle komma någon forskningsfråga på ämnet eller annat. Så, och som sagt, blanda er. Ju mer uppblandat desto bättre, brukar jag tänka. Jag skulle vilja börja med riksdagsledamöternas tankar och reflektioner efter att ha sett, sett filmen, men också lyssnat på Anna. Vad ser ni som era roll i att vi ska komma vidare med precisionshälsa, skulle jag vilja ställa som övergripande fråga. Och ni är politiker, så ni väcklar den som ni vill. Jag börjar med dig, Pia. Varsågod. Tack så jättemycket och tack Anna där borta. Jag är ju kristdemokrat, ledamot socialutskottet. Jag är också arbetande ersättare i utbildningsutskottet, talesperson också där på forskning och högre utbildning. Jag är också forskare själv, docent för Karolinska institutet, och det är alltid så inspirerande att ta del av den fina forskning som bedrivs i Sverige. Och det här området är ju verkligen ett paradigmskifte för att vi ska nyttja våra resurser på bästa sätt, men framför allt för att vi ska bli friskare som befolkning och stärka vår överlevnad. Och vår roll som forskare, eller nej förlåt, som forskare, politikerhatten. Jag tänker ju det är så otroligt viktigt att vi ser till att det här kan implementeras i hela sjukvården. Från Kristdemokraternas sida så ser ju vi, alltså Sverige som ett land, vi är 10 miljoner invånare. Det är en stad i ett globalt perspektiv. Så vi vill ju ytterst gärna ta bort de här hindren som de 21 självbestämmande regionerna har och ha ett mer samlat nationellt ansvar. För att vi ska få bättre strukturer, resursfördelning, men också se till att vi hittar för att öka den här kompetensen. Och där är det beslutet som vi har fattat i riksdagen nu under våren väldigt, väldigt viktigt. Att man ska få som legitimerad vårdpersonal få en lagstadgad rätt till kontinuerlig fortbildning. Det tror jag är en jätteviktig del i det här för att det ska bli verklighet. Tack. Tack så mycket. Karin, vill du fortsätta? Det kan jag göra. Sitter jag också i socialutskottet och innan dess har jag varit med folkhälsofrågor i hela mitt liv i stort sett med olika sätt, bland annat jobbat med stora informationsinsatser. Och jag tänker det här, det är som peppad, det var oerhört peppigt att komma hit. Det är inte lika peppigt i riksdagen, ni vet, varje dag, men det här var jättekul. Fantastiskt, och så mycket fantastiska saker som pågår. Då tänker jag så här att det här handlar ju också om jämlikhet, inte bara regional jämlikhet utan också klassmässigt. För då får vi liksom börja lite i nedförsbacken tyvärr, eftersom vi kan se att levnadsnivån, så att säga, antalet år man lever, om man jämför olika utbildningsgrupper, så att säga, har ökat bland olika grupper. Alltså de som är högutbildade lever längre och kortutbildade lever kortare.
Och det handlar om att man kan se det under en längre period. Och det är då vi måste börja arbeta mer offensivt med att fånga upp personer, exempelvis i eftersatta områden med sämre hälsa. Då kan man arbeta på det här sättet. Alltså förebyggande, frivilliga hälsokontroller och så vidare, va? För att fånga upp de personerna, eftersom vi har en så ojämlik hälsa. Och jag ser fantastiska förutsättningar, men jag tänker också att då måste man göra saker tillsammans, regionalt och nationellt. Och det har vi varit ganska dåliga på i Sverige. Man måste knyta upp saker och ting. Ha en ökad nationell styrning. Vi vill inte ha en statlig styrning på det sättet som KD har. Men vi vill ha en ökad, så att säga, statlig styrning med utbildning exempelvis. Och det här som Pina nämnde, det här med kompetensutveckling, en självklar sak för alla. Där krokade vi an faktiskt. Så det finns så mycket vi kan göra, det finns så stora förutsättningar, men då måste man hålla i den här frågan och också se ut att den kommer ut där den behövs, om ni förstår vad jag menar. Och då måste man också ha en primärvård som är på riktigt i också eftersatta områden. Tack! Tack så mycket, Kari. Lina, varsågod. Ja, jag satt här och funderade med den där kollegan pratade och funderade över var ska jag börja. Jag tror alltså, din fråga där, vad är det politiska ansvaret? Det är ju lite grann som att rulla ut en kvittorulle i julhandeln. Alltså, vad är inte ett ansvar här? Jag tänker att vi har ett jättestort ansvar för att se till att individer får kunskap om på vilket sätt de kan påverka sin egen hälsa och sen få stöd också. Uppenbarligen kan ju vi vanliga friska inte ens träna numera utan att ha PT. Så hur ska man då kunna förändra sin livsstil och hålla i det utan ett ordentligt gediget stöd? Jag tror inte det går. Så där har vi ju ett jätteansvar. Informationen ska ut men också stödet. Och det kräver vi ju att sjukvårdsanställda och många andra yrkesgrupper får tid på ett helt annat sätt än vad de har idag. För att faktiskt hålla människor och träna. Sen behöver vi samla in mer kunskap, det här som alla ni har varit inne på under många olika tillfällen. Alltså en infrastruktur som ser till att vi säkert från både utrikeshot och från olika företag som vill åt våra privatdata kan mata in saker som är viktiga för oss och få ut viktig information på andra sidan och hela tiden bygga den kunskapen. Det behövs ju verkligen en infrastruktursatsning, det är jag helt övertygad om. Och där tror jag att patienter behöver ha större möjligheter att stoppa in, vanliga invånare som inte betraktar sig som patienter just då behöver kunna stoppa in. Och företag behöver få ut avidentifierade data för att veta vad de ska utveckla för produkter. Men de ska absolut inte få ut något om mig som individ och sen börja påverka vad det är mina försäkringspremier eller min direktreklam så att säga. Och sen har vi det här sista med tiden för innovation, implementering, fortbildning, forskning och så vidare. Min egen konsultur är för rostig nu tror jag för att jag ska kunna räkna den. Men när jag ser på mina gamla kollegor så märker jag ju att ofta är det på pappret man har en förenad tjänst. För det är alltid tiden för utveckling och forskning. Det är den som försvinner när det blir tajt och när det blir semestertider och när det blir sjukdom och så vidare. Och där måste vi ju garantera att vi kan ju inte tro att det är färdigt med att vi, ja, ni vet det som syntes på den bilden tidigare. Vi kan ju inte tro att det är färdigt nu med den kunskap vi har nu och att huvudsaken är att vi får ut den i vården och den bland invånarna. Vi måste ju bygga vidare på det här. Och det kräver ju, tänker jag, att vi verkligen har människor som kan forska, som vill forska, som får vara kvar i landet, som får vara kvar i universiteten och på klinikerna under många, många, många år och trivs där. Och idag tror jag att vi är lite för dåliga på det. Jag stannar där och sparar resten av kvitterollen till en stund. Nej, men tack, och jag kan bara slänga in ett samtal för inte alls länge sedan med unga kliniska forskare som var helt förtvivlade. Och de kände att de ville, de kände ett ansvar som har fallit på dem, men de klarade att de har inga externa förutsättningar för att kunna bedriva forskningen i vården. Och det kan man ju tycka är förfärligt förlust, därför att vi vill ha dem där och vill att de ska kunna göra sitt jobb. Jag tänkte att jag skulle ge möjlighet till respons här. Kanske börja med vården då. Ann-Marie, hur ser du på möjligheterna att driva klinisk forskning i vården idag? Och sen så naturligtvis dina egna reaktioner fritt på det som har sagts. Mm. Ja, men det beror ju lite grann på var sjukvården man sitter skulle jag vilja säga. Vi har pratat här om möjligheterna inom primärvården, inom kommun. Kommunal hälso- och sjukvård är ju någonting som verkligen behöver lyftas fram och vi behöver hjälpas åt. Sitter man som jag då på ett universitetssjukhus
så har man ju många gånger mycket större möjligheter. Men jag skulle vilja, alltså det är ju så mycket bra sagt här, men just där det kan inte nog betonas vad gäller att ha kliniska lärare. Vi vet för kompetensförsörjningen så måste vi ju ha sådana som utbildar. Och då räcker det inte bara med att vara doktorerat, utan man behöver vara docent, vilket vi ju är. Så att den är jätteviktig att vi har kliniska lärare och som kan både klinik och akademi. Och sen en sak som vi ser också framförallt inom precisionshälsa, det är ju det här med nya vårdyrken. Ibland tycker jag när vi pratar sjukvård i Sverige så känns det som att ja, men hur många professioner har vi? Är det två eller tre? Men egentligen, ni vet, det är ju en hel karta med alldeles fantastiska hälso- och sjukvårdsutbildningar. Och det tycker jag att vi inte riktigt tar vara på. Och sen till slut skulle jag också vilja slå ett slag för det här med hälsoekonomi. Vi pratar så mycket om pengar och vården har brist på pengar, vi behöver mer. Många gånger så sitter vi med notan medan man tjänar in pengarna någon annanstans i samhället. Så låt oss titta lite mer på hälsoekonomi. Det känns lite. Och det här med systemanalys och systemperspektiv kan vi konstatera att det är svårt men absolut nödvändigt för att få ihop ett land och ett lands ekonomi och använda resurserna effektivt. Så där tror jag det finns många områden där man behöver ta till sig det. Ni kommer alla få en chans att köra runda till, men jag går till patienterna. Margareta. Jag skulle vilja börja med alltså det mest primära för att vi överhuvudtaget ska kunna få precisionshälsan till stånd. Det är sammanhållen journalföring. Alltså det är absolut det mest basala som alla tror jag hela Sverige är ute efter. Även patienterna. Och även då våra hälsodata. Vi vill gärna äga våra data för att kunna använda dem så som vi själva vill. Inte springa runt och hitta data lite här och var eller ta våra data till nästa klinik. Nu kan vi inte ens ta det till en annan region. Men för precisionshälsa framåt så finns det massor med fantastiska möjligheter. Och jag kan då se att förebyggande är oerhört viktigt. Och där är då 3% tror jag som man lägger resurserna idag. Och där behövs det från förskola till skolhälsa, till universitet och till vuxen ålder så behöver vi kunna mäta våra egna data. Och från förskolan så behöver vi ha duktiga personal där och då behöver man inte vara docenter. Men man måste förstå barnens behov. Och sedan kan man förstå patienternas behov. Och patienterna ser jag som en naturlig partner i både vård och forskning. Det måste bli en bättre samverkan. Det tog vi upp idag, Anna. Så att patientsamverkan i både vård och forskning är A och O för att vi ska få bra forskning. Både klinisk forskning och annat. Och den kliniska forskningen måste finnas med den integrerade vården för att vi ska kunna få en bra vård i framtiden. Ser att politikerna har en roll i det här med patientinklusion? Vi har ju en patientlag utan genomslag, säger Myndigheten för vård och omsorgsanalys. Och vi hoppas ju då på stärkta patienträttigheter också. Men även att patientsamverkan finns med överallt där man planerar vård, där man planerar kliniska studier, där man planerar forskning. Och det här tycker jag politikerna har tagit till sig i viss mån, men det ska vara naturligt. Och om man har en patient eller en forskningspartner som är en patient eller en patientföreträdare så är det faktiskt så att vi behöver även då någon form av ersättning för att delta i det här arbetet. Annars så är det bara sådana vitåriga som sitter med i det jobbet och vi vill kunna ha unga, fräscha patientföreträdare också med. Men det är jätteviktigt att det på alla håll finns i det dagliga samtalet skulle jag säga, både i vård och forskning. Tack. Anders, du representerar en väldigt stor och viktig industri för Sverige. Och när du hör vad politikerna säger om vad de tycker att deras ansvar är i nästa steg, är det något du saknar eller något du vill bekräfta ännu mer?
Jag säger som andra, det är inte vad ska börja någonstans. Nej, men jag tror att en viktig uppgift som alla vi har, inte minst våra riksdagspolitiker, är faktiskt att försöka förklara varför precisionshälsa är viktigt. Och att det är ingenting vi kan välja bort. Det är ju framtidens sätt att bedriva prevention, diagnostisering, behandling och uppföljning. Det är inget vi kan välja bort. Jag möter fortfarande att vi är en liten utvald krets som tycker att det här är fantastiskt viktigt. Och många tror att det är ett nytt begrepp vi har hittat på för att ha något nytt att prata om, de gamla begreppen har tagit slut. Men det här är ju framtidens sätt att driva sjukvård på. Och där upplever jag att vi behöver all hjälp vi kan för att få alla förstå varför det här är viktigt och att vi behöver jobba med det på breda fronter. Så att det ska nå alla på det sättet som vi beskriver här i hela Sverige, oavsett vem man är. Och det vill vi ju alla. Alla vill ha en jämlik sjukvård och jämlik hälsa, inte minst. Så jag tror att det är liksom den absolut viktigaste uppgiften. Det är ambassadörer för det här, ska förklara hur det hänger ihop. Sen tror jag att det är så att vi inte får glömma bort, och det är därför vi behöver organisationer som Forskar Sverige. Det är liksom att vi måste fortsätta satsa på forskning och utveckling. Det är det som är grunden för att vi överhuvudtaget har den här utvecklingen vi ser. Sen när vi kallar det för life science eller livsvetenskap, vill vi hitta på något nytt ord, så är det forskning som styr att vi faktiskt har de här möjligheterna och att vi står inför utmaningen att sälja in precisionshälsa till befolkningen för att faktiskt satsa på forskning och utveckling. Det har ju varit väldigt bra i Sverige, tycker jag, generellt. Man kan alltid vilja att det ska vara mer, men det vi framförallt har är den kliniska forskningen. Det är där vi har tappat och där vi behöver göra mer för att just gifta ihop akademin och också näringslivet och företagen med den kliniska verksamheten. Så jag tycker att vi verkar vara ganska överens. Det tror jag man kan göra mer. Sen tror jag att vi måste prata om elefanten i rummet, vilket vi väldigt sällan gör. Jag märker att jag får ganska mycket motor. Men jag har sagt att man måste faktiskt bestämma i landet Sverige vad staten ansvarar för och vad regionen ansvarar för. Vi kan inte ansvara för allt allihopa samtidigt, för det blir ganska krångligt. Och de allra fantastiska med projekten som vi såg på filmerna här, de behöver någon form av samordning. De behöver veta att de har långsiktigt stabila förutsättningar för att kunna jobba. Då behöver vi ha det där handskapet tydligare mellan staten och regionen. Och det tror jag att riksdagspolitikerna faktiskt ska hjälpa till med. Men vad ska man inte slänga det på politikerna på en gång då? Vad tror ni om det? Hur ska det här kunna hållas ihop? Är det ert ansvar? Ja? Okej. Okay. Och du, då, för dig är det själv, du säger att statlig styrning, för det har ni varit väldigt tydliga med. Ja, nationell. Nationell, sorry. Fair enough. Ja. Men om vi då lyssnar mer på, vad har ni för variation på det? Hur får vi ihop det här så att det har en tydlig väg framåt, att det inte är en projektifiering vi ser? Alltså det är ju Sveriges stora sjuka, det är alltid väldigt plottrigt. Alltså det görs väldigt många bra saker lite på olika ställen, men det finns ingen som riktigt håller ihop det. Det handlar om strukturen. Att så att säga, det nationella måste handla om utbildningsresurser, viss struktur och så vidare. Det tycker jag är jätteviktigt. Det kan man inte överlåta till och hoppas att det går bra i kärnregioner. För det gör inte det. Det måste man väl ändå hålla med om. Och då måste man ha spel på det. Och det vore väl intressant om man kanske kunde titta. Jag tror att det kommer bli en utredning om det här efter valet. Jag är ganska övertygad. Det är många av partierna och flesta säger att det behövs en ökad nationell styrning på olika sätt. Och den frågan kan man inte ducka på. Och sen utbildning är en självklarhet. Det handlar också om hur många vårdplatser det ska vara. Man måste ta tag i saker. Och det handlar också om folkhälsa. Det är liksom fritt valt arbete i regionen om man ska jobba med folkhälsa eller inte. Visst finns det ingen folkhälsolag, hur man ska jobba med det. Vi kan inte ha det så här, vi måste ha vissa strukturer som håller ihop landet. För det tycker jag man hör hela tiden, att vi måste göra någonting. Och det är en bra utredare, säger jag som politisk politik. Ja, men tack. Då frågar jag Lina, så behöver vi utreda mer eller skulle det kunna gå göra något redan snart? Nu är ju Sverige uppbyggt så, för demokrati är uppbyggt så att även om vi vet vad det är vi vill göra så måste vi utreda det. Vi kan inte bara sätta mig och Karin och Pia i ett rum och så skriver vi en lag och klickar in den. Och det ska ni vara glada för, tror jag. Så det är klart att det behöver utredas, men frågan är ju alltså, vad är det som ska utredas, hur specifikt ska man vara i vad det är man vill och vad är det man ska ha för tidsperspektiv. Och jag tror ju att, det är jag övertygad om, att det handlar inte bara det här om ökad nationell styrning, det handlar också om minskad nationell styrning. Jag tror att vi behöver vända upp och ner på det här. För det som händer idag, tycker jag, det är att staten tar ett för litet strategiskt ansvar för de långsiktiga utmaningarna med infrastrukturen, med olika typer av sammanhållen journalföring, hälsodata, kompetensförsörjning, forskningstid, utbildning av avgörande yrkeskategorier som i viss mån inte ens finns idag. Men ett extremt ansvar för sina egna statliga projekt som man kallar för riktade statsbidrag är också ett projekt.
alltså, ni får de här pengarna i 3 år och ni ska rapportera jättemycket hur ni kommer att använda dem och jättemycket hur ni har använt dem. Och de pengar som blir över kan ni ha för att göra det ni skulle göra. Jag tror verkligen att det behövs ett rejält omtag. Därför att det jag tycker att jag har sett under ganska lång tid, säkert 20 år, det här är ju ingen ny point. Det är att staten påstår att regioner och kommuner är ansvariga för hälso- och sjukvård. Men egentligen sitter man och baksätet kör och håller presskonferenser hela tiden och delar ut småpengar. Och då styr man ju ändå, men det skapar ju bara tåglig väghållning. Det blir ju ingen verklig styrning. Så vi behöver absolut ändra på det här. Ja. Det var ord och inga visor. Yes, tack för det. Jag skulle vilja slänga bollen till Anna. Och med frågan, om man tog ett omtag, hur, Anna, skulle du vilja att det såg ut för att du skulle kunna jobba mer med det du gör? På ett mer effektivt sätt om du nu är så möjligt, för jag vet att du är ruggigt duktig som det är, men för bättre förutsättningar om vi ser så. Oj, det var en utmanande fråga. Det jag tycker skulle vara välkomnat, det är det som många varit inne på här, det är att vi måste gå från projekt så att säga, till långsiktiga hållbara strukturer, och det krävs en nationell samordning för det. Det tror jag för sig. För långsiktighet, om man ska tala någonting om forskning och utveckling, så är långsiktighet A och O för att göra de stora landvinningarna, och vi är allt för kortsiktiga i forskningsfinansiering till projekt och lösningar. Så det är en extremt viktig fråga. Sen skulle jag vilja bygga på lite det som har sagts tidigare här. Det är liksom ljudmusik när man sitter från ett medicinskt universitet, när man hör faktiskt den enhet egentligen som finns av värdet av att bedriva forskning och innovation och hur viktigt det är för Sverige. Det är ju så här att om vi inte gör det här strukturerat och tar den här frågan och kraftsamlar, det är då vi får frågan så här, är det här bara för några få, men det är då vi får idag vi har den ojämlika vården. Du kan rodda dig fram idag om du har kontakter och vet vad du ska nå och om du kan läsa dig till dig själv och få bra vård. Men det här måste göras så att det blir jämlikt och når alla medborgare. Likaså också, vi har inte råd att inte göra detta, dubbla negationer. Förstår ni, vi kan inte lägga dyrbar kostsam, nu tittar på Anders, nämen läkemedel på de som det inte gagnar, så kanske bara för biverkningar. Vi ska ju förstås ge de läkemedel till de som det gagnar och som har effekt av det hela. Så att det är liksom inte, det är en icke-fråga verkligen. Det jag skulle fylla på också nu när jag har hört här, när Ann-Marie sa så klokt det här med kompetenser och att vi har många olika yrkeskategorier, men vi har också en del yrkeskategorier vi saknar. Och ett bättre du adresserar det med matematikerna, vi måste få in bioinformatiker och biostatistiker, och där har vi ett nationellt ansvar i våra lärosäten att vi utbildar dem, att vi liksom kan ha den kompetensen i Sverige. Jättevälkommet nu den satsning som görs via Wallenberg KAV med Data Driven Life Science där vi kan rekrytera internationellt ifrån, men vi måste också bygga från grunden, för det är våra nya framtida medarbetarna. Det är matematikerna som delvis ska lösa en del av problematiken här. Och vi måste, när vi ännu mer när vi pratar precisionshälsa, så måste vi använda våra digitala verktyg, och vi pratar om det här Internet of Things, det vill säga all data vi genererar kring oss bara genom att gå och handla. Tänk om vi vänder på kråksvängen här. När jag går och handlar så får jag hem reklam och säger att jag såg att du handlar chips och glass och här får du rabattkuponger på det. Tänk om jag fick hem och säga att jag såg att du handlar chips och glass, här får du rabattkuponger på broccoli. Det hade ju varit mycket tryggare. Ja, men förstår ni? Vi kan ju vänta på det som vi redan ger ifrån oss och använder och kraftsamla kring vissa sådana här saker som skulle ha varit smart att göra. Tack, ja, men det är intressanta tankar och det här med att faktiskt ta omtag, för det är också att får vi betalt för att vi skapar hälsa eller får vi betalt per sjuk patient. Kanske inte jättebra logik egentligen att ju fler sjuka patienter jag har desto mer ersättning. Kunde man få det till upp, liksom, att få upp hälsan så är det bättre, men det är svårt. Kan vi uppföljning? Ann-Marie, tillbaka till dig. Efter att ha hört den här loopen, vad är dina reaktioner? Du sitter ju väldigt intressant på skol, dels på Sahlgrenska, men du är ju också ordförande för vårdkompetensrådet. Så jag kan tänka mig att du har en del att bidra med här. Jo, men precis. Och egentligen så är det ju så att väldigt mycket av det som forskarsverige säger, det är ju det som vi också då, så att säga, säger inom nationella vårdkompetensrådet. Vikten av här att ha, precis som vi har varit inne på, vi behöver nationell samordning inom vissa delar. Det går liksom inte att komma ifrån. Och apropå lite då elefanter i rum, så kan man väl även ta det här med fortbildning. Det är ju någonting som alla lyfter, men det är faktiskt som det är en helt boll. Jag tycker den bollen, ingen
vill ha den så att säga. Och ändå så är den så viktig för oss för att ha kvar kompetens och all vår personal i sjukvården. Så den är ju mycket, mycket viktig. Men så komma tillbaka till, och det är lite sansen när man går in i det här nationella vårdområdet. För där sitter kommunala företrädare, regionala företrädare och lärosätesföreträdare. Vi måste hjälpas åt mycket, mycket mer och se till, för idag är det faktiskt så. Många frågar mig nu, hur ska ni klara sommaren, hur jobbar vi, nu jätteaktuellt. Ja, men det är ju så att alla personer i Sverige nästan som är sjuka, de hamnar på sjukhus. Det är någonting som inte riktigt stämmer, eller hur? Därför att sjukvården måste ju jobba även på sommaren. Vi är ju ingen sån här bransch så att plötsligt, ja men nu har vi inga sjukdomar i sommaren, bra. Utan vi har ju inte ett gäng, en grupp med människor som står i en hangar och plötsligt marscherar ut och ska jobba på sommaren. Utan vi ska ju, all vår personal ska ha semester och ändå fortsätta sjukdomar och så vidare. Så vi måste hjälpas åt och ni måste strukturera sjukvården i Sverige. Tack. Och vi börjar närma oss lite konklusion här. Politikerna har suttit och hoppat lite här, så jag ska absolut släppa in er. Men, och då, med korta inlägg, så undrar jag, nu när ni har hört lite mer också, vad känner ni att det där ska jag ta tag i, eller det här och det här kanske, framöver? Det skulle vara intressant att höra. Vi börjar rakt ifrån här med Pia, förstår. Först vill jag säga att det är väldigt, väldigt glädjande att det är fler och fler partier. Stort sett alla partier börjar tala om den här nationella samordningen. Den tror jag är absolut viktigast. Det är ju Kristdemokraternas största sjukvårdsfråga som vi driver, den nationella samordningen. Men vi måste också se till att vi kan faktiskt inkorporera forskningen i den kliniska verksamheten. Jag tror det är otroligt viktigt att man får tiden och att forskarna får möjligheterna att göra det. Och också att läkarna och all vårdpersonal som är legitimerad får den här möjligheten till fortbildning. Vi har ett beslut i riksdagen, men vi måste också ha en regering på plats som kan verkställa det. Så det är otroligt viktigt, men också den nationella kartläggningen. För vi vet idag inte riktigt hur många vi behöver av olika vårdkategorier, men också inte heller vilka nya som vi behöver. Så ett nationellt samtal kring alla vårddelarna också. Yeah. Tack så mycket. Karin? Då tänker jag så här, om man ska dra igång eller få upp den kliniska forskningen, då måste man ju så att säga, i de hälso- och sjukvården, då måste man ha en bas i den hälso- och sjukvården. Då måste man ha fler anställda, bättre arbetsvillkor och så. Annars så blir det inte så mycket. Alltså det är basic, det är en så viktig fråga, det är en framtidsfråga. Det vill jag säga först. Det andra är det här med ojämlikheten, att man måste komma åt den. Och nu kan man göra det med de här fantastiska metoderna, och då måste man också gå ut lite mer utanför boxen. Annars så blir det i medelklassen som sitter då och kollar våra appar och ser om de är sjuka eller inte sjuka och tar en privat sjukvårdsundersökning kanske, what do I know. De måste komma ut i de områden som har den sämsta hälsan och se till att de får göra hälsoundersökningar. Att tala om vikten av att gå på mammografi, såna enkla saker som vi andra tycker är basic. För att det är så viktigt, för annars så kommer det bli dyrare än andra vågskålen. Vi kan göra så mycket tidigare och tidigt och se till också att barn och unga får vikten av att röra på sig, förutsättningarna att spela fotboll, simma, allt det som är viktigt. Och förstå alltså kanske att det inte är en hit att dricka cola varje dag, och då måste man prata om sådana saker. Så någon som är mer ansvarig för det då, någonstans along the way? Jag har jobbat med folkhälsa och stora informationsinsatser. Jag tror att man måste lyfta den här frågan, exempelvis som övervikt för barn, övervikt överhuvudtaget. Och det gjordes ju då under, vi har väl aldrig varit så intresserade av hälso- och sjukdom som under pandemin, herregud. Vi satt som klistrade, vi var epidemiologer allihopa nästan. Så att jag tror att man kan göra stora insatser som inte är så dyra genom olika insatser från staten faktiskt. Jag tror att det skulle vara jättebra. Okej, tack för det. Lina? Ja, det är valår i år, så då tänker jag att jag börjar med att säga mycket det vi pratat om. Har vi redan gett i uppdrag till regeringen? Men jag skulle gärna vilja gå in där och öppna lådorna efter valet och titta vad är vårt uppdrag om säkra fortbildning? Vad är uppdraget om sammanhållen journalföring, bättre infrastruktur och så vidare? Sen finns det ju många frågor som vi inte har lyckats enas om i Sveriges riksdag, och också frågor som inte egentligen har med sjukvården att göra. Till exempel, vi vill ha en nationell strategi för hälsa. Mycket av det är ju sjukvården.
att sluta glappet, vare sig det är känslomässigt eller geografiskt, mellan behovet av vård och tillgången till vård. För det stämmer ju inte idag, tillgången är ju högst där den är faktiskt behovet är som lägst. Det finns till och med för mycket vård på vissa ställen, men alldeles för lite på andra ställen. Men sen är det ju massor som inte har med vård att göra egentligen. Det är civilsamhället, det är stadsplanering, det är skolan, det är massa andra aktörer som måste in för att vi ska slippa hamna i den där vårdköerna. Och det behöver vi ta tag i, för det är ju ett jättejobb, men det är otroligt viktigt. Och det lägger vi vid sidan av det totala omtaget på hela bilden av vård och forskning. Ursäkta? Det är parallellt med omtaget på hur, vilken ordning forskningen och vården har. Ja, absolut. Jag säger inte nej till något jag redan har påstått. Jag lägger till. Precis. Nej, det är härligt. Nu vill jag också ge våra experter chansen att skicka med en önskan till politikerna i riksdagen och i regering. I stil med, snälla, glöm inte bort det här, eller hörni, den här biten, om ni ska prioritera något, snälla, ta tag i den här nu. Jag börjar med dig, Margareta. Uppdatera patientlagen, den var tydlig. Anna-Li. Satsa på kompetensförsörjningen. Kompetensförsörjningen, det har vi hört också att det gäller många olika delar av kompetens här och även ny kompetens, Anders. Säkerställ en fortsatt satsning på life science, för i life science vi äntligen har lyckats koppla ihop de olika delarna av samhället för att förbättra hälsan. Ja, och det kan fungera som en väldigt bra förebild för andra området också, tänker jag där. Tack. Och Anna, du får sista ordet här. Ja, men det jag skulle vilja också ta som en skicklåd, det är ju att möjliggöra och underlätta samarbete mellan offentlig sektor och näringsliv. För att det krävs att vi gör det här tillsammans, och inte minst när vi går in med precisionshälsa utanför också life science-industrin. Det är jätteviktigt att vi kan röra oss mellan arenorna. Det var en fin avslutning, och det tror jag verkligen på, att vi kan i Sverige och att vi hela tiden har den här tanken med integritet och etik, och kan ligga i långt fram i den. Vi har med oss den här patienterna hela vägen, då kommer vi kunna klara det här väldigt, väldigt bra. Så med det så vill jag tacka er för att ni är här, och jag skulle vilja lämna över ordet till Betty för avslutande kommentar. Ni kan sitta så länge. Säger man efter en sån här genomdragning utav life science och alla behov som finns, men också alla framsteg som görs. Det är otroligt inspirerande i alla fall att få lyssna och ta del av detta. Jag tror att Margareta är väldigt på i frågorna här om att vi faktiskt måste nyttja patienternas engagemang i högre utsträckning än vad vi gör idag. Att vi faktiskt lyfter det, och vi vet också att patienterna vill dela hälsodata. Sen kan inte jag sitta här och recensera mina kollegor, men jag ser ju också hur överens vi är i frågor, och liksom där kan ju inte någon säga emot att vetenskapliga landvinningar som vi gör, det måste komma patienterna till del. För där kan jag ibland känna en oro, så mycket jag än älskar forskning och innovation, med att vi är jäkligt duktiga på att forska, ta fram olika vetenskapliga landvinningar, men implementeringen sen, där kommer vi inte hela vägen fram. Och det är liksom en brygga som vi måste bygga, så att vi faktiskt får ut det som vi behöver till patienterna. Sen tycker jag det är jättespännande nu då, med precisionshälsa. Och just eftersom det är en mer tvärvetenskaplig struktur som vi då också måste bygga. Kanske är det det som gör att vi kan bygga upp någonting nytt inför framtiden och lära oss andra sätt och metoder också att jobba. Där vi verkligen måste också brygga över olika kompetenser. Ja. Det hade varit spännande att vara med några år till, hörni, och få se vart det här har tagit vägen om 5 år. Jag nämnde tidigare han Göran Cederström där i Linköping där det för 20 år sedan benämndes som kaosteori. Jag tror att vi kommer komma ganska snabbt framåt nu när vi ser hur vi också faktiskt kan ta nytta av all data som florerar. Och det måste vara en primär fråga för politiken att lösa här nu.